Piv nummer ett, en rät linje går igenom punkterna 3 och 1 och 4 och 4, bestäm linjens ekvation. Rät linje, det betyder att det ser ut så här, y är lika med kx plus m. Så det är ta en annan penna. Ja, så har vi, för att räkna k, så har vi y sub 2 minus y sub 1, dividerar med x sub 2 minus x sub 1. Så har vi y sub 2, vi kan börja med 4 då, så har vi 4 minus 1, vi där börjar vi med 4 igen, så 4 minus 3, så har vi 3. Dividerat med 1, och det är 3 också. Och m kan vi lösa genom att använda en av de punkterna. Så om vi kan använda den här punkten, så har vi y är lika med 3x. Plus m. Y är 1, är lika med 3, multiplicerar med 3, plus m. Så har vi 9 plus m. Så om vi subtraherar båda led med 9, så har vi negativ 8 plus är lika med m. Ingen plus där. Så har vi nu y är lika med 3x. Minus 8. Det är vår linjens ekvation.